Tjenare! En ny dag, nya projekt, nya möjligheter. Igår så körde vi lite vertikalskärning på gräsmattan och det kanske är vågat med tanke på att jag sådde den här i somras. Men man måste ju testa för att se hur det fungerar, och det fungerar som enligt som jag tänkte. Det fungerar ganska bra. Och det finns olika anledningar varför man vertikalskär också. I mitt fall så var det ju att få bort en massa skräp som var på marken, på jorden. Och hindrade egentligen gräset till att sprida sig. Så att på den vägen blev det. Och jag gjorde 2 överfarter med ungefär 15 graders, 30 kanske, graders vinkel. Så att man skär ena hållet så och andra hållet så. Så korsar man varandra och då får man ett... Jag tyckte det blev bra helt enkelt. Och idag så ska vi försöka att få ut lite frön, så vi gör en liten översådd på ytan. Och kasta ut lite jordförbättring, lite jord. Men så har vi ju det här, och det är ju ganska tråkigt att gräset inte tar sig riktigt här uppe, men det är ju på grund av att vi har mycket skugga. Och det är det här hörnet. Och det är klart, solen kommer inte åt här och solen kommer inte åt här. Så det här är ju en jättefläck som aldrig kommer att växa någonting. Så jag tänkte vi skulle beskära häcken lite grann, så vi får in lite mer solljus. Så att jag tror jag börjar med det. Ja, en väldigt grov beskärning vid roten, och vips så är det borta. Jord utlagd och på lite frön, vattna, så blir det gräsmatta här med. Ja, och så var det här med frön. Vad ska man använda? Vad finns det? Och det är egentligen det första du ska ställa dig själv är egentligen: vad är du ute efter för gräsmatta? Är det en paradmatta? Är det en lättskött matta? Ska du ha högt gräs? Ska du ha låggräs? Alltså det finns väldigt mycket att fundera på innan man kommer till just sortens gräs. Och det finns väldigt mycket ute på marknaden, så att egentligen gör lite research och hör det för. Jag i alla fall har valt Weibulls Extra Green, och det är någonting som jag sådde med första gången, och jag tänkte att men det kommer att funka för mig. Och de har ju olika sorters grässorter i. Jag har blandat ängsrö och rödsvingel som är ganska vanlig. Jag kan skriva här någonstans i rutan vad det finns för någonting i den. Och det är så personligt just med grässort, så att man får helt enkelt rannsaka sig själv först. Jag tänker använda Gardenas lilla spridare närmast kanter. Den har ju en sån liten droppgrej, eller en liten droppkant här, som gör att fröna egentligen bara sipprar ut. Och jag tycker den är ganska så behaglig och skön. Och även för att få en ganska så exakt kant för gräsfröna. Och sen så använder jag en vanlig gödselspridare för de stora ytorna. Och mängden frön på gräsmattan eller på jorden, alltså jag brukar överdosera ganska bra. Och det finns ju alltid rekommendationer på påsen
Följ dem så är ni säkra, men jag brukar oftast dra på lite extra mycket frön bara för att en del gror ju inte. Och sen har vi ju den här med fåglar. De pickar ju en del. Men jag kan visa er sen på jorden hur det brukar se ut när jag tycker jag är nöjd med utläggning av frön. Så får ni se på ett hum. Så är alltid noga och blanda lite. Kolla så inte bara i frön. Så, och då tar vi de stora ytorna med spridaren. Sådär, 12 kilo på ungefär 500-ish gräsmatta. Och det blir ganska, tycker jag, blir jävligt bra. Och man ser ju också resultatet om man har vertikalskärt innan. Och det är ju att gräsfröna, de tittar ju ner här i springorna. Så de kommer ner till jorden. Och det är ju väldigt bra, för det är ju dit de ska. De vill ju ha jordkontakt. Här ser ni tydliga exempel på att jag inte har skött mig bra. Jag har ut massa frön. Men det är ingen fara. Vi tar bara och borstar ut det. Här, gott folk, så har ni egentligen vad jag tycker är lagomt. Jag vet inte om ni ser. Ja, nästan täcker allt. Det tycker jag är en lagom mängd. Oj. Det tycker jag är en lagom mängd just för nysådd. Och sen vid hjälpsådd så kan man ha lite mindre. Men jag har ju oftast mer. Så att, ja. I alla fall 12 kilo på 500-ish gräsmatta. Klockrent. Nu är det dags för mått. Och vad fasken hände nu? Ja, så tänkte jag också när det bara var ljud på de sista videofilmerna. Men det som hände var utläggning av dressjord eller trädgårdsjord över ytan eller hela gräsmattan. Och var noga nu med att inte täcka gräset för mycket och arbeta in det i gräset så att grässtråna fortfarande sticker upp. På det sättet så fortsätter ju gräset växa och kommer inte bli kvävt och dö. Och som ni ser, tulpanerna är i blom. De här jäkla rådjuren, de håller sig borta. Så att äntligen så kan vi få se när de blommar. Och till alla andra här som i världen och säger du kan inte ha en massa tulpaner för rådjur kommer äta upp dem. Ha! Titta! De kom upp. Jag hoppas att du har haft det jätteroligt och har verkligen njutit av det som har hänt. För det har ju jag gjort. Och jag hoppas att du trycker på prenumerera någonstans här nere. Subscribe now. Så att du inte missar nästa gång som det händer någonting här.
Annars så ser jag dig i nästa video. Hej då!